Och jag vill ändå beskriva mig som fattig. Och framförallt så vill jag beskriva oss som en fattig familj. Mycket av när vi får barn, vi som är fattiga, vi som har levt i utanförskap och sånt, så föds våra barn också in i fattigdom. Och det tycker jag är hemskt. Ja. Det handlar inte alltid om pengar för att vara fattig, utan oftast handlar det om helt andra saker. Pengar är visserligen en sak som lyfter upp en, men det handlar om resurser mycket. Mycket så. Jag kommer själv från ett fattigt hem och har inte lyckats att riktigt så här. Det är en klassbarriär lite grann. Jag hoppas att min son ska på något sätt kliva över den. Fattigdom riskerar naturligtvis att öka under en lågkonjunktur, under en finanskris som vi har haft, när många tvingas gå ifrån sina arbeten, när man får en minskad inkomst, när man får en mindre utrymme för sina egna livsval. Bland annat så har vi en besvärande brist på bostäder. Vi har gjort en kartläggning ganska nyligen på hemlösa och det var dessvärre 98 personer ska komma ut inom 3 månader och inte ha egen bostad. Men vi kämpar ordentligt. Så att planen för det här året är att mycket ska hänga ihop. Många saker ska ticka i varandra. Och vad vi framför allt vill, det är att det här inte ska bli bara ett år som slutar i december, utan vi vill förstås att den här dialogen fortgår. Vi är här därför att det här är EUs år mot kampen mot fattigdom och utanförskap. Och för Sveriges del så är det här startpunkten för det svenska engagemanget. Och vi har då i APN Sverige fått förtroende till samarbete med Socialdepartementet att ordna den här konferensen som en startpunkt. Jag ser det som en chans att lyssna på röster från gatan så att säga. Att beslutsfattare kan ta del av en verklighet som de kanske inte annars riktigt insatta i. Våra kontakter med EU är ju då frågan om att sätta det i ett europeiskt perspektiv.